Historien om alla hittillsvarande samhällen är historien om klasskamp, fri och slav, patricier och plebej, baron och livegen, mästare och gesäll, kort sagt, förtryckare och förtryckta. Mitt namn är Adam och jag ska prata om förtryck. Dynamiken mellan förtryckare och förtryckt lever kvar än idag i flera olika former. Två tydliga exempel som påverkas varje dag är statens makt över folket och den ägande klassens makt över arbetarklassen. Jag ska fokusera på det andra exemplet. Jag kommer att använda mig av några fina ord idag, så låt mig förklara i förväg. Produktionsmedel betyder det är material eller verktyg som används för att producera produkter. Det kan vara allting från land och råvaror till stora maskiner. Under det rådande ekonomiska systemet, kapitalism, ägs produktionsmedlen privat av den så kallade borgarklassen. Borgarna köper arbetskraft av arbetarna som får tillstånd att använda borgarens produktionsmedel. Arbetarna får lön i gengäld, men arbetet som de utför är värt mycket mer än den lön de får. Och skillnaden mellan värdet de producerar och lönen de får, det går till borgarna som vinst. Alternativen som finns i dagens samhälle är i stort sett att jobba för någon annans vinst eller att svälta ihjäl. Vilket i min mening är orättvist och odemokratiskt. Borgare producerar inget värde, de tjänar pengar på och exploaterar andras arbete. Jag anser därför att produktionsmedlen borde ägas av de som använder dem, arbetarna. Majoriteten av ni som kollar på detta är arbetare, majoriteten av alla är arbetare. Några av er kanske undrar varför. Vad tjänar jag på att äga produktionsmedlen? Vad hade vi vanliga arbetare tjänat på att äga produktionsmedlen? Det är egentligen ganska lätt. Att äga produktionsmedlen innebär i simplifierade termer att äga den fabriken, att äga en fabrik i allmänhet. Och när jag säger att arbetarna ska äga produktionsmedlen så menar jag att arbetarna på den här fabriken tillsammans ska äga den här fabriken och demokratiskt fatta beslut om allting som sker. Och detta är att föredra, såklart. Om alla tillsammans äger en fabrik så blir det ingen utsugning av alla våra hårt tjänade pengar till en privatperson eller några få privatpersoner som äger aktier i företaget. Nej, vinsten hade gått till oss, vi som producerade värdet. Inte till någon vd som sitter på sitt kontor hela dagen. Och nu borde jag peka ut att det är självklart att det finns vd:ar och ägare som producerar värde. Men det har ingenting att göra med att de äger någonting. Jeff Bezos till exempel, vd för Amazon, han jobbade inte 769 320 gånger hårdare än sina anställda på minimilön 2019. Firmor som ägs av arbetarna som jobbar där finns redan idag. Arbetskooperativ. Det finns studier och forskning som pekar på att arbetskooperativ är mer uthålliga än konventionella firmor. Mindre än hälften av alla firmor som skapas överlever de första 5 åren. Detta stämmer också för arbetskooperativ. Men professor Eric Olson på University of Missouri, Kansas City undersökte några studier om kooperativs överlevnad gentemot konventionella firmor. Och då kollade han på studier från Storbritannien, Kanada, Israel, Frankrike och Uruguay. Han fann då att den långsiktiga överlevnaden hos arbetskooperativ går att jämföra med konventionella firmor. Ja, okej, de går att jämföra. Vad är det för speciellt med det? Lyssna här. Han fann också att arbetskooperativ har störst risk att misslyckas under deras andra eller tredje år av existens. Samtidigt som risken för konventionellt ägda firmor att misslyckas pikar i deras första år. Och då finns det människor som tänker... Det finns ingenting som hindrar dig från att starta ett arbetskooperativ eller jobba på ett som redan finns. Arbetskooperativ finns redan idag, du sa det själv. Varför inte bara jobba på ett kooperativ som redan finns eller starta ett eget? Men att starta ett arbetskooperativ löser inga problem. Att börja jobba på ett arbetskooperativ som redan finns, det löser inte de problem och de orättvisorna som finns i konventionellt ägda firmor. Den exploatationen som sker där, den sker fortfarande. Att starta upp ett bomullsplantage som inte använder sig av slavarbete, det löste inte slaveri. Och det hade det inte gjort idag heller. Det är en enkel fråga om demokrati kontra diktatur. Och jag tror de allra flesta av oss föredrar demokrati över diktatur.
Om du lever i en monarki så är det väl ändå i ditt bästa intresse att kämpa för rätten att rösta och rätten att få lov att vara med och tycka till och bestämma vad som sker och hur landet ska vara uppbyggt. Om ett beslut påverkar en själv så ska man väl ändå kunna vara med och tycka i debatten och få sin röst hörd. Och det är samma sak för arbete. Om du arbetar på en fabrik så är det väl i ditt bästa intresse att kämpa för rätten att demokratiskt bestämma vad som sker och hur arbetsplatsen ska vara uppbyggd. Det är en fråga om demokrati kontra diktatur. Om ett beslut påverkar en själv så ska man kunna vara med och bestämma och tycka till i debatten. Och jag tror att de allra flesta av oss föredrar demokrati över diktatur. Jag skulle vilja avsluta som jag började med ett citat från Karl Marx. Arbetarklassens frigörelse måste ju vara dess eget verk. Detta innebär såklart helt enkelt att ingen kan släppa oss fria förutom oss själva. En stat kommer inte göra det åt oss. Staten drivs trots allt av borgarna. Och jag tror inte att borgarna är så villiga att ge upp det de äger. Det är ju det som definierar dem. För vad är en ägare utan en ägodel? Vad är en mästare utan en slav?